kan du säga om den här personen som nu har skjutits? Det är en etablerad kriminell, förekommer sedan tidigare i våra register på olika sätt och var president i bröderskapet Wolfpack, ett kriminellt organiserat gäng. Han förekom tidigare i en mordutredning. Han har suttit häktad tidigare misstänkt för ett mord, men har släppts sedan dess. Ett mord som skedde här tidigare i år på Norra Grängesbergsgatan i Malmö. Vad gjorde han på den här taxicentralen? Exakt vad han gjorde där vill jag inte gå in på, men vi har fått oss till en förklarad logisk anledning varför han var där. I det här bolaget 23-23-23 så pågår det en ägarförhållande, en fråga som om vem som ska äga och disponera företaget. Men utöver det så vill vi inte precisera vad olika personer har för roller och funktioner. Det fanns två stycken delägare i bolaget och som ligger i konflikt med varandra om hur den här delningen ska gå till. Det har varit misshandel här tidigare också på det kontoret. Det har tidigare varit en misshandel för styvt 14 dagar sedan och en av ägarsidorna då har också fått en sprängladdning detonerad i sin bostad förra helgen. Det vill säga det här är något slags upptrappat krig? Det är ju så här att till synes så kan det ju se ut så här och det är ju en av de aspekterna som vi också utreder. Men det är också så att vi tittar ju på offret utifrån hans person. Vi kan ju inte utesluta att han mördas av någon annan anledning som inte har med den här uppenbara konflikten i taxibolaget 23-23-23 att göra. Förvisso var han president i bröderskapet Wolfpack, men det innebär inte att han i allt gör saker för organisationen utan han kan också göra saker i sitt eget namn. Det finns ytterligare gäng som omnämns i detta, men deras inblandning är också höljd i dunkel och det vet vi inte om det har med någonting att göra eller om det är mer som det ofta är själva individen som är den intressanta istället. Nu är det här alltså presidenten som har mördats i den här organisationen. Hur ser du på framtiden här nu? Trappas kriget upp här nu? Vi uppfattar inte detta som en konflikt i den organiserade kriminaliteten. Det finns inga direkta indikationer på att det skulle tillkommande av ytterligare våldsdöd. Det finns en gripen i det här nu också. Vad kan du säga om honom? Det finns en anhållen. Han greps på plats. Han är gripen sedermera anhållen misstänkt för medhjälp till mord. Vad den medhjälpen består i kan jag inte kommentera just för tillfället.